När jag har importerat ett enskilt material i en kurs på Canvas så lägger det sig alltid i kursmenyn under den typ av material det som jag importerade. Men jag skulle ju vilja ha in det jag importerade i min modul. Och då gör jag så här. Jag börjar alltid med att leta upp materialet. I det här fallet var det ett quiz jag importerade. För jag vill ju kontrollera alla inställningar och se om det är någonting jag behöver uppdatera. Här ligger quizet jag nyss har importerat. Så jag kollar på vad det är för inställningar gjorda för det här. Och om det är någonting jag vill ändra i inställningarna så klickar jag på redigera. Så kommer jag åt att ändra inställningar. Och sen går jag tillbaka till min modulsida där jag vill ha in det. Och så klickar jag på plustecknet i den modulen där jag vill lägga till det importerade. Och eftersom det var ett quiz jag importerade så väljer jag att det är ett quiz jag vill lägga till. Då får jag upp en lista över alla de quiz som finns i just den här kursen. Och så kan jag markera det som jag vill lägga till i modulen och klicka på lägg till objekt. Det kommer alltid att hamna längst ner i modulen. Och om jag vill ha det på en annan plats kan jag helt enkelt ta i prickarna och dra det till den plats där det ska ligga.